inlandsprogrammet är väldigt bra för att utöka ordförråd framförallt. Men också flytet till språket får man eftersom jag spenderar 5 månader i ett land där språket talas är nog det mest viktiga för att bygga på språkförståelsen, men framförallt för att själv kunna tala. Och det är det som är det bästa med inland, så för man efter 5 månader så blir man inte dubbelt så bra utan flera gånger bättre på att kunna uttrycka sig i olika situationer, och man får göra utflykter varje vecka där man pratar med vanliga människor som gör traditionella jobb. Och då lär man sig både den indiska kulturen och man lär sig hindi väldigt snabbt.